Hej, vi är tillbaka med en ny video. Och du ser det här. Nu står på för vi gjorde den här citronlime idag. Men nu ska jag ha lite stark sås på tungan. Delidas, en mexican stark sås. Ja, och jag ska ha det på tungan i en halv minut. Alltså, kan du se det? Jaha. Där, jag säger ett och tre. Ett, två, tre. Ett. Bara en kollega. Fem sekunder. Hejdå! Varför står du slime?